det ska avgöras. Och det ser ut faktiskt av Felix ihop. Oj, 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 vad han hoppar långt där i första Felix. Och får en rejäl smäll, men han klarar det fint. Och in på nästa steg av hopp så det går bra. Han är tätt följd av Elliot. Med hemåkare och nästa för Alicia. Så det är slut som idag. Det ser inget topp just nu. Och se vad de kan göra. Vi har också någon som knackar på dörren lite bak. Och det är Lian som försöker ta sig upp. Så vi ser sig smyga alltså på ytten där. Och vi får se om Elliot kan hålla undan. Det ser inte riktigt ut så. Nu vänder in i sista svängen. Det är ju ändå... Det är Victor som tar seger för Alicia och samma med Liam och Ida och William och